ljud här. Oj, oj, oj. Vi behöver nog sänka ner lite. I alla fall, hörni. Idag så ska vi prova det här spelet som heter Subway Simulator. Jag har spelat den någon gång, tror jag. Det här tåget tror jag vi har. Om vi trycker här då. Ska vi se vad som kommer fram. Ska vi se här. Okej, okay, det här tåget har vi. Det här har vi inte anlockat än. Oh, tunnelbanan, det vill jag. Nej, men det kostar premium. Och jag har faktiskt skrivit så att det står Slussen. Och det finns ju faktiskt till tåg. Men det är inte så fint på utsidan. Det är det här. Men det finns på insidan. Jag tänker att eftersom det här tåget är jättefint på utsidan och inte så fint på insidan, så tänker jag, vi kan väl ta det då. Och tunnelbanan kostar ju tyvärr premium. I en annan video kanske jag köper det, eller jag tror inte det. Jag vet inte, jag tror inte jag kommer göra det. För det är till 45 kronor i månaden typ. Play! Och så... No. Nev! Nev, nev, nev! Den tar vi då. Och boom, upp. Har vi bara två? Det verkar som vi bara den och den. Ja, jag tycker att vi kanske ska vi ta den här? Ja, jag tror det. Ja, vi gör det. Vi start. Och så tar vi såklart det där tåget. Ja. Så ja. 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 När kommer det? Hallå, ska det ladda lite nu eller vad som händer? Perfekt, nu funkar det, hörni. Eller nu är det helt... Eller vänta, måste man vänta ungefär 5 miljoner år? Ursäkta, det här spelet är väl tid för... Är det varje? Hejdå! Okej. Nu vi... titta hur fult det är här. Till och med en liten ringsignal. Jag kan ringa ambulansen. Hej, vad kan jag hjälpa dig med? Det brinner i mitt tåg. Oj, vi kommer på det direkten. Ja, vi syns snart. Hejdå. Vi måste nog åka så att de inte kommer. Jag tror jag hörde dem där borta vid bilvägen. Så vi måste nog skynda på oss lite grann. Kan man ha kamera? Det kan man se här inne. Utifrån, lite där. Perfekt ju. Oj, vi ska inte köra för snabbt, hörni. Vi ska inte bryta mot reglerna. Där ser man ju långt mitt tåget. Okej, 70 speed. Sådär, nu kör vi ner tunneln, hörni. Och jag önskar jag fick köra snabbt. Jag älskar att köra snabbt i det här spelet. Eller jag älskar snabbhet, typ. Okej, fint. Jag har aldrig sett en sån här tunnel, alltså som är... Jag har ett rum typ. Jag har inte sett det förut. Och förlåt för jag har... jag hade faktiskt en liten paus i typ 3 dagar. Eftersom jag bodde faktiskt på ett litet hotell. Titta den här, korsning. Jag hade lite ledigt i 3 dagar. För jag har hållit på med videos ganska länge. Jag har hållit på med videos ganska länge, men... Jag måste ju få ta pauser ibland. Så jag hoppas ni
förstår det att jag kan bli trött ibland på lite saker. Eller jag har kört så länge nu, eller ganska länge, ungefär en månad typ. En och en halv månad säger man. Eller en månad och en halv månad. Jag vet inte. Men ändå, jag hade bara lite paus. Men nu kommer jag tillbaka med lite fler videos. Så hoppas ni kan titta på mig lite när ni har tid, liksom. Ska vi se om vi kommer på en station snart. Vi har inte kommit på någon station. Åh, det är en station här! Oj, vi ska inte köra snabbt. Vi kör alltid för snabbt. Titta, vad fin station. Jag tror inte vi ska bromsa direkt. Åh, titta, man ser här. Kanske... Nu. Okej, det var inte bästa, men... Det var inte bästa, men man fick ju pengar. Perfekto. Nu kan vi åka. Tutut. Nej. Eller kan man tuta? Man kunde tuta! Woo! Man kunde tuta! Ja. Vi kör vidare då. Här uppe såg jag nu att man ser... Nästa station är där. Jag är ensam på hela här tågrälsen. Nästa station är den där gröna pricken om ni ser där uppe. Nästa grön prick. Man ser nästan inte den. Sen ser ni de andra tre prickarna bredvid. Ja, jag tror ni ser dem. I alla fall, jag har 11 passagerare. Det ser ni där. Passengers. Och där 11. Det blir nice. I alla fall, autopilot och VIP. Och jag orkar inte köra. Varför kör 60? Den stationen, jag såg inte det. Heliopari är ett tåg som kommer med absolut... Stanna! Oh no! Stanna! Det där var sämsta. Han sa att jag var dålig. Det är någon som ville på kanske. Så, nu kanske. Det var någon som ville på. Herregud! Vad hände där? Snälla, aj. Jag gjorde illa mig. Lite grann. Esch. Det går bra. Ja. Nu sitter man här. Förut var vi en insekt och nu är vi en tågchaufför. Om ni inte redan kollat in den så kan jag skriva vad videon heter i beskrivningen. Om ni kollar där nere. Och ni ser vad... Jag har ju skrivit något i beskrivningen typ. Vad det här spelet heter. Det här är inte i Roblox om ni tror det. Det här är absolut inte i Roblox. Så... Ni förstår det, så att ni inte bara går in på Roblox och söker på Subway Simulator liksom. Så att ni inte gör det bara. Det är lite varning för mig. Hörni, jag tror att ambulansen är över mig. Eller? Rätt som det är så kanske en borrar ner mig i, eller borrar och sen så kommer jag i tåget. Äsch. Det kanske inte gör, jag vet inte. I alla fall, jag kör i 71 kilometer i timme. Och det verkar som jag kör i den kilometern hela tiden. Men vad bra, jag alltid vill jag köra i en kilometer hela tiden. Men liksom, nu måste jag bromsa ner en. Jag såg inte stationen igen. Jag såg inte den. Jag måste stanna! Jag måste stanna! Herregud! Jag måste stanna! Stanna! Perfekt. Oj, öppna dörren igen. Öppna! Öppna! Någon som vill av och någon som vill på. Jag stänger. Nu åker vi 9 passagerare på mig. Hallå! Är det vissa som inte följer
perrong ungefär kanske två, tror jag. Perrong två, tror jag. Det är lite bakåt, Max, så du måste backa för ambulansen står där. Det brann i ditt tåg, så omedelbart kör tillbaka. Kör tillbaka, omedelbart. Du kommer annars att dö i ditt tåg för att det brinner. Så åk tillbaka genast, Maximus. Åk tillbaka med ditt tåg. Nu, pip! Ja, oj, jag borde lära den där telefonen att vara tyst så att jag inte behöver höra min chef hela tiden. Jag orkar inte höra min chef hela tiden. Det är min chef. Oh, jag trodde du skulle köra in på det spåret. Jaha, det kanske var lite onödigt att köra in på det spåret då. Jag vet inte om... Alltså, det byter ju spår automatiskt själv. Så, det gör ju det liksom. Och jag antar att det kommer komma en station här nu. Ja, precis. Ja, visst väl. Hej allihopa, jag har absolut bästa tåget här. Absolut bästa. Absolut bästa. Vi försöker stanna så bra som bra. Stannar du då? Upsi! Vad ska vi göra? Sådär. Hallå, det låter ju såhär, jag bara blablabla. Och sen bara blablabla. Ah, coolt. Ja. Jag körde en runda som inte blev klar. Depå. Kan vi trycka på. First gun is opened in London. Vad är det här för spel? Ja, jag har sett den spelen förut på en reklam. Det här kostar pengar. Om ni ser det, High Speed Trains Lokomotive. Okej. Om ni ser det så tryck inte på installera eller ladda in eller vad det nu står. Det kostar pengar. Det är tips. Okej, ses imorgon. Hej då! Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Så ska jag bara göra och säga en viktig sak. Och det är att glöm att likea och prenumerera. Och jag tror inte att det går att trycka på lilla ringklockan. För jag tror inte att det går det. Men kom ihåg, helger klockan 10:00 och på... lov och skoldagar antagligen. Så blir det lite 18:00. Lov och helger så blir det 10:00. Kom ihåg det nu. Och ibland tar jag paus. Hörs vi imorgon nästa. Och vad gör du här? Dido, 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 dido. Oj. Dido, dido.